Vårens Europaparlamentsval, det påverkar oss alla. Och det påverkar kanske dig lite mer än vad du tror och vet idag. Därför att EU-politiken påverkar oss nämligen i nästan allt vi gör här i livet. Ett exempel är de senaste årens debatt kring integritet. Vilken information som får sparas om oss helt enkelt. Men även andra saker såsom rätten att bli glömd, borttagen från olika sökmotorer. Ett område där EU kan spela väldigt stor roll, det är när det gäller arbetslivet och vilka rättigheter och skyldigheter vi har där. Till exempel finns det många EU-regler kring arbetstid, hur länge man får jobba en vecka, men även dygnsvila, hur mycket man ska vila mellan sin arbetspass. Det finns EU-regler och en stor debatt kring vilka löner som ska gälla när folk kommer från andra länder och jobbar här eller vi svenskar åker till andra länder och jobbar där. Det finns även regler som har stått i EUs fördrag sedan 50-talet att män och kvinnor ska ha lika lön för lika arbete. Men ska de bli verklighet och i så fall hur? Det är en annan fråga där Europaparlamentet har en väldigt stor roll att spela. Ett konkret exempel som har varit en stor fråga nyligen är det här med offentlig upphandling. Det vill säga när kommuner, landsting eller staten köper tjänster av olika aktörer från det privata näringslivet. Vilka regler ska gälla här egentligen? Måste man gå på lägsta pris? Får man ta hänsyn till miljöaspekter eller olika sociala frågor? Men även den europeiska unionen i sig står också inför stora utmaningar och eventuellt förändringar. Vad ska det bli av EU egentligen efter migrationskriser, Brexit och så vidare? Ska EU bara vara en klubb för handel och ekonomiska frågor eller ska det ställas krav på medlemsstaterna när det gäller demokrati och mänskliga rättigheter? Ska det fördjupas eller dras tillbaka? Ska det växa med antalet medlemmar eller krympa? Ska det gå åt höger eller vänster? De politiker vi kan vara med och rösta fram i vår, de är med och påverkar på alla de här sakerna jag har pratat om. Det är faktiskt så att idag så kan EU nästan inte bestämma om någonting utan att Europaparlamentet måste vara med och ge sitt godkännande. Annars blir det helt enkelt inget. Vi brukar prata om att vissa av oss är EU-kritiska och andra är EU-positiva. Men idag sysslar EU med så fruktansvärt många olika saker. Så att det finns nästan alla är positiva till någonting EU gör och kritiska till någonting annat. På så sätt liknar EU väldigt mycket vår demokrati i Sverige eller politiken på kommunnivå. Och därför har också, oavsett om du tycker att EU är bra eller dåligt, så har du en väldigt stor anledning att helt enkelt gå och rösta i vår. Därför att det är då du kan vara med och påverka vad det ska bli av alla de här sakerna. Både det du tycker är bra och det du tycker är dåligt.